Så hur än ni gör så kommer vi vara här 1-2 timmar. Så att vi uppmärksammar också Amnesty. Vi har läst Amnestys uttalanden. Hoppas ni kan skriva detta och meddela till Amnestys organisation i Sverige eller helhet. Inte mera civila offer, inte det här. Sådana uttalanden är direkt stöd till fascismen i Mellanöstern, turkiska fascismen. Vi vill inte ha sådana opartiska uttalanden. Antingen är man med Hitlerfascismen eller är man på folkets sida mot fascismen. Antingen man säger, eller är man på andra fascistiska sidan. Så uttalanden från politiker, uttalanden från Amnesty, från andra organisationer. Till exempel, vi vill inte ha flera civiloffer. Turkiet kan döda många, men inte så jättemånga. Det här är krigsbrott. Det kan vi aldrig acceptera. YPG, om ni känner till, sen kriget i Syrien började 2011. När IS förklarade öppet krig i första hand mot Europa, mot Amerika. Irak föll, irakiska armén föll på någon timme. Syrien föll på någon timme. Det var YPG med stöd av alla folkgrupper. Kurder, araber, turkar, assyrier, armenier krigade mot IS för folken i Rojava i Mellanöstern, men för mänskligheten. Nu efter 8 år när vi har besegrat IS-terroristerna i Raqqa, i Mosul, så NATO drar sig tillbaka, Amerika drar sina styrkor tillbaka och vi är där, välkomnar de fascistiska turkiska staten, nu kan ni döda dem. De krigade för mänskligheten, framförallt för alla folken, för kvinnor i Mellanöstern vid Rojava. Vi är människor och vi kan inte låta våra hjältar ska dödas, våra människor ska dödas och vi andra ska leva sitt vanliga liv i världen. Det här är tredje vers.